Mitt namn är Malik, jag representerar Swedish Top Team och mitt rekord är 28-15. Mina styrkor är att jag boxar bra, jag har bra knän, sen har jag väldigt bra känsla för gamet liksom, jag är väldigt all around. Jag vet ingenting om min motståndare, jag vet inte vem det är och jag brukar inte fokusera så jättemycket på hur jag ska bryta ner dem eller vad jag ska ha för game. Visst, finns det någon match med dem så kanske jag kollar och tittar på vad de har för liksom, typ av stil. Men sen är det väl i match och jag går mycket på känsla. Jag anpassar mig under matchens gång efter min motståndare. Anpassar mitt sätt att fightas så att jag på ett enkelt eller bästa möjliga sätt kan vinna matchen då. Så fokus brukar vara mest på hur jag ska fightas, inte på vad jag kan göra mot honom eller så. Jag tror matchen kommer sluta med vinst. Det finns bara det alternativet.